Vi ska titta på ett exempel hur växelspänningen varierar när vi låter en slinga rotera i ett magnetfält. Och de frågor vi ska ställa oss är: hur varierar spänningen i slingan och vad blir spänningens toppvärde? En slinga jag pratar om, den ser ut så här. Men istället för ett varv så är den lindad 600 varv. Och vi tänker oss att den roterar med frekvensen 50 Hz, det vill säga 50 varv per sekund här. Den har area 0,16 kvadratmeter och styrkan på magnetfältet är 20 millitesla. Hur varierar då spänningen? Ja, tidigare har vi sett att spänningen, den kommer att variera enligt sambandet E, som är spänningen, är lika med E-topp gånger sinus omega t. Där, E-topp då, det fick vi fram genom att ta antalet varv i slingan, en gånger magnetfältets styrka, multiplicerat med arean, multiplicerat med vinkelhastigheten. Där vinkelhastigheten, det definierade vi som 2 pi gånger frekvensen. Det här gör nu då att när vi vill beskriva spänningen kan vi göra det genom sambandet N gånger B gånger A gånger omega, som ju var 2πf, multiplicerat med, och nu har jag alltså bytt ut E-topp mot det där, multiplicerat med sinus, och istället för omega nu så tar jag då 2πf igen, 2πf gånger tiden t. Ja, men nu ersätter alla de här storheterna, n, b, a och så vidare, med de talen vi har där, eller värdena. Så får vi på den första delen där så blir det 60 gånger sinus. Men jag behåller pi där och så multiplicerar jag 2 med frekvensen som är 50. Och 2 gånger 50 är 100 och så tar vi pi, det ser snyggt ut. Multiplicerat med tiden där. Och då har jag rent matematiskt beskrivit hur spänningen kommer att variera när jag vrider den här slingan med 50 Hz. Det här kan vi också titta på rent grafiskt nu. För när jag har skrivit in det här sambandet i grafritaren. Men tittar vi då vad som händer när vi vrider på slingan, så ser vi att spänningen kommer att variera. Positiv och så minskar och blir negativ. Det vill säga, spänningen i ett diagram kommer att variera på det här sättet. Vi har spänningen och tiden. Den ökar, minskar, blir negativ, ökar och så vidare. Den maximala spänningen, den hittar vi där uppe. Men också där nere, fast med omvänt tecken. Och det är det här som kallas E-topp då. Och spänningens toppvärde, det såg vi att det var det som stod fram för sinus. Det vill säga, det där är lika med maximal spänning. Så spänningens toppvärde, som är just maximal spänning då, på B här, är lika med 60 volt. Men vi ser att den minskar och så varierar spänningen på det här sättet.